1929 satte sig äventyraren Gösta André i sin nyinköpta DH-60 Cirrus Mott på Barkarby flygplats strax norr om Stockholm. Han planerade att flyga söderut, genom Europa, över Medelhavet och genom hela Afrika. 130 flygtimmar senare skulle han landa på målet, Sydkap. En bedrift som saknar motstycke på 1920-talet. Efter 25 år i SAS runt om i världen som pilot kan jag känna igen mig i Andrés sätt att anta utmaningar. Och jag är säker på att han planerade sin resa mycket noggrant, precis lika noggrant som jag planerar en efterföljare. Skillnaden mellan våra utmaningar är att jag kommer att starta från Nordkap, cirka 150 landmil längre norrut i min DH-60 mått. Anpassa flygtider och landa i Kapstaden den 24 oktober 15.10 lokaltid. Samma plats och klockslag som Gösta André och hans plan tog mark för 86 år sedan. Genom mina tidigare erfarenheter som helikopterförare, aerobaticflygare och seglare över Atlanten så vet jag att uthållighet och mentala förberedelser kommer till nytta när jag ska genomföra en ännu längre resa än vad Gösta André gjorde. Min DH-60 mått kommer att bära mig till målet. Följ mig på ett äventyr där nutid och historia möts.